Hallå och välkomna till ännu ett Pixel Painters med mig, Fiskaren98. Idag så är det minigames-dags och vi ska spela Pixel Painters som vi nämnde, och då befinner vi oss på Hypixels server. Och vi ska göra ett bord. Ja, hur ska man nu göra ett bord, eller hur? Framförallt, hur ska man göra ett bord som ska se någorlunda snyggt ut? Jag tänker jag börjar med ett, vet du det? Vit bakgrund bara, sen tycker vi sån. Och det här är såklart, det är liksom det här, kan man lägga lite skuggning och sånt på det, så vore ju det, är det väl det som man kan vinna på det här. Så där någonting tänker jag, och få lite så där. Ta den där. Står vi där och så där, och så tar vi den raden. Så där någonting. Så ska vi ta den vita färgen och stryka över. Så har vi den och den. Fylla i där. Där. Och där. Så ska vi se vilken färg det är. Det var den. Då tänker jag den där. Kan man ha som lite så lite bakgrund, tänker jag, lite så här. För att få lite skuggning kanske. Så sen gör vi så, tar alla kanter. Sådär någonting. Får se hur det här blir egentligen. Sådär någonting, och sen ska vi ha de här, vad heter det, bordsbenen. Tar vi något sånt. Ja, det ska ju vara lite vridet sådär, som det är lite skuggning på det hela. Och sen har vi där, och det blir lite kortare. Och det som var där. Där. 2 minuter kvar. Oj då, har det redan gått så pass mycket tid? Ska vi se den och den. Och så tar vi här. Och gör lite sådär. Ska vi ta den vita färgen bara där. Ta den och så tar vi fylla den. Så fyller vi den sådär. Och så kan vi sätta, vad heter det, någonting vi kan ta. Och jag tänker så att jag gör en vas eller någonting, tänker jag. Ska vi tänka, hur skulle den kunna se ut? Något sånt. Sådär. Och så där, det blir nästan ett timglas mer. Så. Där, och så ska vi ha en liten växt, tänker jag. Så där. Det kan vara flera växter som dyker upp, så. Ja, det kan faktiskt se lite snyggare ut om det faktiskt är lite osymmetriskt. Så där, och ta det. En röd blomma. Kan det vara en tulpan eller något? Så. Ska vi se, vi kan ta en gul prick i blomman. Så. Så. Ett jättefint bord. Den där ser ut att vara tre. Är de, är nog lika breda? Eller? Och det är de nog. Bara sådär någonting. Så ser jag mig här. Jag tror jag kan ta den där lite här. Bara. Där. Det här är också sånt fint. Lite för det tar. Så. Får vi se. Click on your favorite drawing. Då får vi se här. Vem som är min favorit. Där har vi min. Ska vi se. Där har vi ett fint desk. Ta den där. XG, ja. Ska vi se, vad har vi då? Två röster på mig, två röster där, två röster. Fyra, oj då. Jag vann. Okej, vad har vi nu då? Det tar lite tid innan de laddar in. Den där får den där. Det verkar vara. Hallå. Vad problem det var med dem att ladda in. Så, nu då.
Alltså, den där är ju liksom snygg, men eller det är liksom ingen som jag tycker är särskilt jättesnygg. Utan den där fåfrun där ser liksom konstigt ut bara, tycker jag. Vad är det här? Det där är den som påminner om ett bord. Vad är det andra? En dator och en... liksom en meny från en snabbmatsrestaurang. Okej. Ska vi se vad har vi för match nu då? Semifinal. Ja, den där vinner. Amomomoro KG. Så är det jag. Ja, jag måste rösta på den där, men... Kom igen nu. 5-3. Kom igen nu. 6-3. Ja då. 3, 2, 1. Ja då. Jag mot den andra där. Ja, jag får ju rösta på den där. Av schyssthetsskäl. Det är liksom det här att man ska hålla på att inte rösta på sig själv. 5-5. Kom igen. Oh. Ah. En andra plats. Ja. Ja. Ah, ja. Bra match. En bra match det där. Okej. Okay. Ska vi se här. Och vi ska se. Jag tar en liten paus och så ser jag till när vi kommer tillbaka. Så ja, sitt kvar så startar nästa match alldeles strax. Sådär, då är det dags för nästa match. Så nu ska vi rita en katt. Och det känns som att det kan bli svårt. Känner bara liksom... Kan jag tycka att det är tillräckligt svårt att rita bra. Liksom varelser redan, vad heter det, i verkligheten. Så känns det som att det måste vara ännu svårare att rita det så här. Det här, hur ska vi tänka? Vi gör något sånt. Och så ett kattöra där. Och ett öra där. Ett sånt. Oj, det blir väldigt, vad heter det? Något sånt här, det ser kanske inte riktigt ut som en katt, men så, och sen svans, sådär. Ska vi se här, för jag vet att, ja, visst, ibland så ser vissa ut så här lite mer. Så ska vi ta och fylla den där delen. Så, svart. Så. Ska vi tänka, vi fyller den, och vi fyller den också. Så har vi hela katten. Ska vi se här. Vi ska ha lite morrhår. Då ska vi göra dem i en grå ton har jag tänkt. Ska vi se här. Något sånt där. Det blir kanske inte så illa i alla fall. Ska vi se här. Och sen tar vi ritar ett öga. Oj då. Lite längre så. Så. Det där örat också väldigt, väldigt kapat ut så. Ska vi se där. Oj, nu blir det väldigt. Så. Ska vi se här. Det ska jag vara. Jag tänker lite grönaktiga ögon. Så där. Och här tänker jag på något sätt vi ska ha. Lite mönster på något sätt, tänker jag. Ska se här, vi kan ta... Bara för att fördjupa till öron så kan vi göra lite... Så här, lite skuggningar. Så. Ska vi se, vi kan göra så här, vi kan göra en matskål, tänker jag. Vi kan göra den rosa. Så. Kattskål. Sådär. Så. Nu ska vi se. Oj, vad den där blev. Den där blev väldigt, väldigt konstig den där. Ska vi se, vi tar och gör lite skuggning. Ska vi se, den blir då. Den blir lite mer åt det där hållet. Och ska vi se, sen ska vi ha lite kattmat. Så. Ser det där eller ser det alldeles? Ja, det ser hyfsat ut. Ska vi se här. Det måste ha en nos såklart. Vad ska vi ta då? Vi provar det där. Hur ser det ut? Så.
Det är en fin katt där. Jag är faktiskt nöjd. Med tanke på hur jag trodde det skulle kunna bli så trodde jag, alltså är jag väldigt nöjd. Oj, nej, fel färg. Och så sätter vi till lite svart färg, sådär. Så. En fin katt. En riktig fin katt. Får vi se bara vad de andra tycker. Och vad de har målat för något. Det får vi också se. Ska vi se. Click on your favorite drawing. Klicka på din favoritritning. Eller ja. Okej. Och där är min. Oj. Oh, det är riktigt fina stjärnor allihop. Ah, den där ser väldigt fin ut. Men varför har de problem med att ladda sig in? Så. Vem vann? That girl in... Ja, det var den där. Okej. Okay. Ah! Varför är det så extrema uppladdningsproblem? Den där katten var väl... Den var söt. Ska vi se. Vad har vi här nu då? Ja, nu vet jag inte. Den var den bästa, men nu var de inte riktigt lika bra. Vad är det där för katt egentligen? Ah, ja. Ska vi se här. 3-3. Random winner. Nej, den där vann. Hur? Ah, ja. Ja. Den där är fin. Skulle jag då säga. Ändå, ja. Den får min röst. Det var svårt, för den här var också fin. Jag hade en annan skärm. Och så är det jag mot liksom den där. Alltså då tvingas jag rösta på den. Men vad är hela friden? Det där är ingen katt! Skriv i kommentarerna, vad är det? Är det där verkligen en katt? På vilket sätt har det här med temat att göra? Oj då. Ah. Så, den där får rösten lätt. Ah. Nej, jag blev fyra. Ah. Skriv i kommentarerna. Vad var det där för katt egentligen som slutade tvåa? Var det en bättre katt än min? Själv tycker jag inte att det var det. Ni får jättegärna då skriva i kommentarerna då vad ni tyckte om den där katten. I alla fall, vi gör så att vi tar ytterligare en match så syns vi när den startar. Så vi är alldeles strax tillbaka. Eller vi är alldeles strax tillbaka. Sådär, då är vi tillbaka i den tredje rundan och vi ska få se vad det blir för ämnen som vi ska köra den här gången. Så ska vi se här. Nu så ska vi rita, vadå? Vi ska rita bröd. Ja, ska vi se här hur då. Vi börjar med att, som jag har så tradition, att göra allt i en färg och inte, vad heter det? Vad heter det då? Inte, så det heter, vad heter det då? Ull, så att man får en riktig bakgrund. Nu ska vi se bröd. Tänk att man kan väl göra något typ av... Jag funderar lite på att göra något typ av pixelart på bröd ikon i Minecraft. Vi får se hur bra det blir. Det är inte säkert att det blir jättebra. Det här såg ut som att det var nästan alldeles för ljust. Se nu. Nej, det är den vi har. Eller vi kan ta den. Och vi får fylla i den. Och det kan vara ett väldigt grovt bröd det här. Så kan man ju säga. Så. Så. Och en till. Sådär någonting. Sen ska vi bara sätta en kontur runt alltihop. Vi gör så att vi tar konturerna först. Man ser, för det känns att då framhävs också de här skårorna eller färgskiftningarna bättre. Så där ja. Den. Där. Där. Och ska vi se där. Nu är det därför liksom, vad ska jag göra nu? För jag tänker att jag är ju liksom i princip klar. Och jag har 2 minuter till.
Så jag får hitta på någonting som vi kan, vad heter det, lägga till. Så vi kan ju göra någon sån här ner också. Så där. Oj, nej. Vad hände där? Det blev ull av någon anledning. Så. Vi kan se, ta bort lite av kanten där. Så. Nu har vi ju liksom gjort ett bröd. Det är liksom inget mer med det. Vi kan kolla, hur ser det ut om man skulle sätta konturer runt det här? Det går bara att sätta, man kan prova. Nähä. Nähä, bytte jag aldrig färg så? Nej, det ser inte alls bra ut. Där, så. 1 minut kvar. Ja. Ska man kanske göra en mun? Så det var någon som gjorde i det förra, liksom så här. Och sen ska vi se. Så. Du kan förlänga den lite. Så här så har vi en mun som ska äta brödet. Ja, det blir alltså det. Blir det, ser det mer ut som, vad heter det, ett hjärta än? Jag vet inte hur bra tänder det här blir. Oj. Ja. Så. Ska vi se. Där, där. Oj, där skulle det vara en sån. Nähä. Där. Där. Nähä. Så. Ja. Ja, vi får se. Click on your favorite drawing. Och samtidigt som ni, vad heter det, ser på videon så får ni jättegärna tumma upp den och lämna en liten trevlig kommentar. Och en liten prenumeration. Det här var inte ett bröd av en människa. Alltså jag vet inte, vilket är det egentligen? Vi säger den där faktiskt. För det där var inte så mycket bröd egentligen. Den var snygg, men det var inte tillräckligt mycket bröd känner jag. Här då. Ja, just det, bara så. Ja, den där är faktiskt bäst. Så här ny, det ser man ser så här att det håller på att det är nygräddat. Min blev inte så bra. Och vad har vi här då? Alltså det här var ingenting som var särskilt bra. Den där får väl det, för det är det enda som har med bröd att göra. Ska vi se. Nästa då, semifinal. Det är mellan de här två. Ja, den där är lätt. Så får vi se. 3-1. Va? Random winner, va? Jag hoppas på Hedi. Nej! Den där vann. Och det här, alltså inget av det är bröd. Ja, men då får väl den där. Den får den där för att det är... Det är liksom inte mycket bröd i den här bilden, tycker jag. Ja, final. Ja, så den kom till final i alla fall, okej. Okay. Jag vet inte vad som hände. Heja på den. 4-2. Ah, ja, rätt vinnare i alla fall den här gången. Det skulle jag säga. Enligt min åsikt i alla fall. Som sagt, glöm inte att lämna en lite trevlig kommentar, en tumme upp och en prenumeration. Så syns vi i ett helt nytt avsnitt snart igen. För avsnittet börjar närma sig sitt slut. Så vi syns i nästa avsnitt. Tack för att ni tittat. Hej!